Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka med en ny video. Det var väldigt länge sedan jag satt här nu. Ja, det är ju. Nu är jag ju hemma efter utomlandsresan, så det känns jättebra. Fast jag ändå tycker att det är lite jobbigt att lämna utan sig. Idag blir det en Mallorca-Spanien-hal. Ja. Ja, men jag har också sett en video när någon berättade om typ, jag vet inte, typ glasen, om att det. Så här är en annan video strax om, jag vet inte vad jag vill. För nu, ni vet ju att jag har glasögon typ varje video. Jag ser inte så bra. Ni ska få se. Nu är jag typ att ta av mig. Jag ser inte tid när jag spelar in det. Fan. Och så är ont i huvudet också. Nej. Och min pappa ska göra ett syntest idag. Han har nog redan gjort det, jag vet inte. Nej. Men det är tisdag i den här videon. Så han ska göra syntest. Om några timmar. Yes. Så. Ja, han ska också få glasögon så. Ja, men nu blir det en Mallorca-Spanien-hall. Så kör vi. Let's go. 4 nya tröjor. Yes. Så då börjar vi med den första. Den här. Nicea tröjan. Den här. Det är Spanien-tröja. Det är sant. Ni såg att jag var i Spanien. Så. Ja. Den är nice. Den gillar jag. För den är blå. Alla är nästan bara blåa. 3 stycken blåa. Och en grå. Med en jävlig tröja typ. Och sen så har vi den här. Den är väldigt fin. Det är så här Mallorca. Finns bara i Spanien. De här finns bara just i Spanien. De finns ingen annanstans. Så ni vet det. Ja, den här kan ni absolut inte hitta i Sverige. Det sa min pappa. Det är bara. I Sverige är bara en Spanien-tröja. Det finns inte någon annanstans. Så sen, om ni letar i Sverige. Ni kommer aldrig hitta det. Nej. Men ja, nu går vi till den tredje tröjan. Tom och Jerry tröjan. Den tycker jag var väldigt. Den här delen dog i gömmet sen jag var i Spanien. Men jag tror ni såg att det stod Tom och Jerry på den då när jag gömde mig. Så här är den. Den är nice. Det är ju Jerry på. Vilken är er favorit i Tom och Jerry? Jag tycker Jerry är min favorit. Kommentera vilken som är er favorit. Så blir jag glad att veta. Ja. Så här ser den ut. Nice. Ja, jag trodde först det skulle bli en kvällsvideo. Men ja, det blev det inte. Oj, jag vet inte hur jag lägger tröjan. Jag lägger så jävla sarvig. Förlåt, jag kan säga. Och nu kommer en jättesnygg tröja som passar till min nya keps. Den här, ni vet, se. Den här, den är nice. Very nice, I think so. This is so nice. Ja, den, I like it. Den passar min nya keps. Och sen, jag ska se om jag kan lika mycket bättre nu. Och sen så har vi den sista saken. Min nya keps, den här. Det var lite märken här under, men nu har vi plockat bort dem. Och sen har jag ju kepsen så här baklänges ska man ha. Så här. Nej. Jag tar den framöver. Det kan se hur den ser ut i den. Så här. Yes, så ser jag ut. Om ni undrar i vissa videos så kommer jag ha min nya keps. Inte min gamla keps nu. Fast den är inte så gammal heller, min andra keps. Nej, men det var de jag ville visa i video. Gilla, kommentera, prenumerera. Kommentera om att ni vill se en annan utlandshall. Ja, du ser hur det blir. Ingen vet. Men gilla, kommentera, prenumerera. Så gott, så ses vi imorgon. Gilla, kommentera, prenumerera. Och man får inte missa Back to School-serien. Då startar den. Glöm inte det. Hej då. Ha det bra. Hej då.